Den här matchen var betydligt roligare och en betydligt bättre Linköping vi kunde se. Ja, det får man säga. Det var mycket bättre och också mycket roligare att spela på planen idag. Det kändes som vi var redo från början. Och vi bara körde på. Ja, vi bara körde. Kan det ha varit premiärnerverna som spökade förra gången? Att det var mycket folk och så vidare, ny plan. Det ska bli våran borg, att det låste sig lite då. Jag vet inte. Alltså, jag tänkte inte på att det var många människor och sånt. Jag vet inte vad som var skillnaden den här gången. Den här gången var det betydligt bättre. Du var sydvass hela tiden. Tack. Ja, det var mycket bättre. Vi bara körde på och spelade bra för varandra. Och alla var delaktiva. Det andra målet, framspelning på den när du kämpade fram bollen, var vansinnigt snyggt. Ja, det var bra. Jag kom in i HK och jag fick bollen. Jag tror det var en passning i djupled. Och sen kom jag förbi in i mittbacks och sen inlägg till Lydia. Du hade en hel del lägen och var nära att göra mål själv. Ja. Är det någonting man tänker på när man spelar som du gör, att man vill göra mål? Ja, jag vill alltid göra mål. Det är det som jag syftar efter oftast också. Så det var lite... jag vill gärna ha gjort mål idag. Och jag hade också läget till att göra mål. Så jag var lite... jag är nöjd med min prestation, men det hade varit bättre om jag hade gjort mål också.